Jag drömde att jag drunknade. Jag såg efter en sprut av drömlandskapna. Men kroppen satt där långt och långt ner. Och i mejan tog jag akrans ihop. Och bara satt upp ner i halsens bort. Kevin knows about those two holding hands, and about the one sleeping through it all. Now they all awake to clear of you. Turn it up. Dance train is coming back again. Extravagant.